folket. Jag ska bara visa er en snabb grej. Det här med panpastell. Jag är ju helt förtjust i den. Tycker den är skitrolig att jobba med. Men så kom jag på en lite rolig grej idag. När jag gjorde en bild. Kom med här ner. Ni får ligga på lampan som vanligt. Vänta, ska ni få se. Kolla här. Jag gjorde en bild. Och så gjorde jag bakgrunden med panpastell. Men så ville jag ha någon liten ram runt. Kolla här, får ni se. Då gjorde jag så här. Med panpastellen. Hur lätt som helst. Jag kan visa er en gång. Jag behöver kanske inte visa på den. Det kanske är onödigt. Okej, ska jag göra sidorna sen? Eller upp och ner sen? Men jag kan ju visa på bara en sån här. Jag tänkte ta baksidan utav den då. Jag bara tog ett vanligt papper. Och så klippte jag ett mönster. Man kan ju liksom, nu har jag ju inga färdiga typ mallar eller så. Men jag bara ritade ur en målarbok. Ett väldigt, väldigt enkelt mönster. Man kan göra blommor eller fåglar eller fiskar. Eller snoppar eller vad man vill. Oj, det kanske man inte ska säga. Men så gjorde jag bara så här. Kolla här, får ni se. Tog jag en färg. Vi kan ta en annan färg nu då bara för skojs skull. Så kan vi variera oss lite. Hoppas jag ni ser. Tar man bara lite panpastell på den här svampen. Så. Så gör vi så här. Jag behöver inte göra hela vägen nu. Jag ska bara visa er lite grann. Kanske jag skulle börjat med den ljusa. Det tänkte jag inte på. Har jag skitsamma. Så. Ta-da! Och sen gjorde jag ju så här då. Att jag gjorde. Kan jag göra så en gång. Får se hur det ser ut. Kanske blir jättefult. Så. Flyttade jag den lite. Det kanske blir jättekonstigt. Oj, har jag ju inte någon hand kvar. Vänta, jag måste torka av den här lite. Man behöver inte torka av den så noga faktiskt. Jag trodde i början att man måste torka den jättenoga, men det behöver man inte. Då tar vi en gul här då. Vi ser, det kanske inte går att lägga gult på. Jo, då gjorde det. Det kanske blir en jättekonstig färg nu med gult och lila. Man ska ju kanske planera sådana här videofilmer lite grann innan man gör dem. Men jag är inte så mycket för det, utan jag bara gör. Go with the flow, typ. Det är jättekonstig färg, typ grön. Så, men kolla. Man kan göra massa olika mönster. Vi kan göra det en gång till, bara för att se vad som händer. Då flyttar vi den lite dit ner, typ. Ska vi ta någon annan rolig färg? Vi kan ju ta den, till exempel. Den har jag inte provat förut. Hej Bosse, kommer du att hälsa på? Ska du vara med mig och måla? Hör ni att det kommer en liten hund tassande? Så, ska vi se hur det blir. Det kanske blir sketfullt. Ja, men ni fattar grejen, eller? Hade jag varit smart nu så hade jag gjort det gula innan jag gjorde det lila. Men nu var jag inte så smart. Annars kan man gå över det en gång till. Man kan ju sudda för den delen. Så. Nej, Bilbo, inte hoppa upp! Oh, shit. Nu kommer en annan hund skuttandes. Så, men så enkelt är det. Sen har jag faktiskt en sån här puderborste som jag brukar borsta av med lite så. Så, så att jag inte har massa överflöd när jag har kladdat så mycket. Så gjorde jag. Och sen kan man ju som sagt sudda. Om det är så att man vill ha en kant. Suddar man bara ut. Nu suddar jag inte så noga, men så. Ni fattar grejen. Och sen kan man ju om man vill då sudda så att man får en ljusare gul och ta bort lite lila och så göra en ljusare gul. Så, men nu vet ni. Nu fick ni lite tips, hoppas jag. Hejdå vippen på er, gullvippor.